Då var det dags för den fjärde intervju här från SM-gruppen i Falun, schack-SM. Och jag sitter med Erik Blomqvist. Välkommen. Och Erik, vem är du? Ja, jag heter Erik. Jag är 21 år gammal. Kommer från Stockholm. Har spelat schack sedan jag var liten. Spelade rokaden. Också sen, du har alltid spelat i rokaden. Jag har alltid spelat i rokaden. De kom och rekryterade mig på skolan. Så. Och dessutom började min bror spela innan mig. Då, så det var ganska naturligt. Du är, ni är lite av en schackfamilj. För din pappa brukar vara med här också när du pressar och så. Ja, han är mest med som ledare. Då. Mm. Ja. Okay. Du tillhör ju den här generationen nu här som har kommit upp och som ska ta över i tanken lite grann här. Hur håller du på med schack idag? För du är inte professionell schackspelare. Nej, det är jag inte. Jag brukar spela en hel del turneringar på sommaren framförallt. Det är då man har tid liksom. Annars följer jag schack dagligen. Kollar partier och läser teori och sånt där. Så du tränar relativt mycket ändå kan man säga då, trots att du läser på universitet? Ja, det gör jag. Men har du några ambitioner då av att kanske spela professionellt? Ja, det vet jag faktiskt inte. Jag tycker det är kul att spela. När man väl börjat spela mycket, då blir man mer sugen liksom. Så. Orsaken till att jag frågar, det är lite så här, jag har en känsla att många spelar i Sverige, så det är ganska vanligt. Att man liksom gör det här rycket då, alltså efter gymnasiet då. Det är ju samma som Nils, jag pratade med Nils Grandelius, att han tänkte ju ta ett år nu här när han går ut gymnasiet och börjar spela mer. Och Varala var också lite sugen på att fördjupa sig lite i schacket också, så att därför jag frågade om det kanske var så att du hade något sånt på lut då. Ja, nej, kan jag inte säga nu. Inte direkt då, helt enkelt då. Okej, årets SM-grupp. Du har spelat tidigare i SM-gruppen. Ja, jag var med 2009 i Kungsör. Mm. Då gick det inte så bra. Jag kom näst sist, tog 4 poäng. Men det var en bra erfarenhet ändå. Vad var det du lärde dig från den, tycker du, den turneringen som du har användning för idag då? Hur oerhört tufft det är och hur pass bra förberedd man bör vara. Liksom. I öppningarna då, pratar vi överhuvudtaget? I öppningen, men även rent mentalt liksom. Det kommer bli tufft. Liksom. Mm. Vad är det man måste liksom få med? Vad måste man bära med sig då? Om man säger då det här mentala, vad innebär det liksom? Jag vet inte riktigt. Personligen så tänker jag lite grann på en sak som jag har tänkt på. Det är ju det här att man måste liksom vinna partier. Står man på vinst så måste man vinna partierna många gånger. Ja. Det såg man även här mot Hector idag, som ju alltså Erik tog en fin vinst idag mot Johnny Hector. Att han fortsätter ju bara att luras och man liksom känner sådär, eller? Jo, men det är en stor skillnad faktiskt. Att det är mycket tuffare att vinna ställningar så att säga. Eller där man står bättre. Och samma sak tvärtom då naturligtvis, att de bara pressar på när man liksom står lite sämre, så joxar de på och så pressar sönder den. Okej, men vad har du för ambitioner då med årets turnering? Vad har du för förhoppning nu? För nu har du, alltså du förlorade första partiet mot Nils Grandelius, som är ett bra parti tyckte jag på det stora hela. Men det såg ut som han spelade bra där i torsdagsspelet. Ja, det tyckte jag. Men sen har du fått 2 fina skalper nu då. Så nu är du på gång här lite grann. Ja, det var skönt att slå tillbaka direkt. Liksom. Ambitionerna, jag försöker liksom bara ta ett parti i taget. Se hur det går. Men det är klart, GM-normen ligger på 6,5. Och det är ett mål, men det är väldigt tufft att klara det. Mm. Du är alltså internationell mästare. Du har... Vad har du, 24-60 eller något sånt i ELO ungefär, eller? Ja. Så att du har ju, man känner att du är ju en av dem som vi hoppas på här i Sverige ska kunna ta det där sista steget då. Det har du som ambition? Ja, det har jag. Och hur ser planen ut? Hur ska du lyckas med detta då? Jag ska väl spela turneringar, tror jag. Spela turneringar. Och då är det framförallt på sommaren då som vi pratade om att du försöker spela mycket. Vad ska du spela nu i sommar?
Tyvärr jag har inte bokat in något än, men min plan är att spela kanske politiken då. Mm. Som börjar, den börjar ganska strax efter SM va? Ja, om det är 26 juni eller något sånt, juli. Hur mycket sugnare blir man om det går bra i en sån här turné som SM då? Hur sänkt blir man om det inte går så bra? Är det därför man håller lite öppet så, för att man vill känna hur form är och sånt? Nej, jag vet inte. Du får se, vi får se hur det blir. Mm. Okej, hur går det i årets SM tror du? För mig eller? Ja, vi kan ta för vem som vinner SM-gruppen hade jag precis tänkt. Vem tror du blir årets vinnare? Jag tror att Tickan vinner. Tack för det.